Hej och välkommen till sidan 156 i boken Matematik 2a. Grafisk lösning av olikheter. Vi har den här olikheten x plus 3 mindre än 5. För att lösa så gör vi precis på samma sätt om vi hade likheter. Om vi hade x plus 3 mindre eller x plus 3 lika med 5. Hur löser vi? Då blir det x lika med 3 flyttas till andra sidan. Och så blir x lika med 2. Här skriver vi x mindre än 2 är lösningen. Det betyder att olikheten är sann för alla x som är mindre än 2. Och svaret kan visas som ett intervall. Och här är intervall. Bara markera att x är mindre än 2 och den här ändan eller sidan är öppen. Man inte skriver någonting där och finns inte några gränser. Det räcker att vi säger x är mindre än 2. 2 är inte en lösning eftersom symbolen är det här är ofyllda ringen eller ofyllda cirkeln som vi har. Om det hade varit fylld hade vi tagit 2 med beräkningen. Men nu är intervallet så. Och vi har markerat de tal som är mindre än 2. Man kan ju, det här intervallet kan komma till 0 eller till 1 eller till 1000 eller vad som helst. Spelar inte roll. Bara x är mindre än 2. Skriv intervallen med olikhetstecken här. Jag skriver x här och eftersom den här sidan är öppen då skriver jag inte någonting där. Den här sidan på x då hela tiden skriver jag en sådan eftersom det ligger till vänster och när det ligger till vänster då blir det större än. Och eftersom det här är ifylld ring då skriver jag minus 1. Och så lägger jag till lika med också. Så x är större eller lika med minus 1. De har skrivit så. Det är samma sak. Det är bara samma sak. Helt enkelt. X är större än minus 1. Och så läser vi x är större än minus 1. Den fyllda ringen betyder att minus 1 tillhör lösningen. Och intervallet blir x är större än minus 1. Här, jag skriver x här. Sen skriver jag hela tiden så. Sen till höger finns det 7. Och 7 tillhör, då måste jag skriva lika med. Och så skriver jag här 7. Till vänster finns 2 men 2 inte tillhör. Då skriver jag inte det här utan bara skriver jag 2. Så x ligger mellan 7 större än 2, mindre än 7 eller lika med 7. Så när jag skriver x här blir jätteenkelt. Jag skriver det som är här och det som är här. Precis som jag ser det så jag gör inte några fel. Ja, då är sidan 156 slut. Jag